välkomna till morgonstart. Vet ni vad? Att ibland kan det vara så här att man blir ovän med någon i klassen. Du kanske har blivit det någon gång. Eller man kan bli ovän med någon på jobbet. Det kan man bli också. Eller man kan bli arg på någon person eller sådär. Så blir man inte vänner längre. Och så går man runt och så är man sura på varandra. Och personer är så elaka och så dumma och så är man ovänner. Och så tänker man, jag ska aldrig bry mig om den kompisen igen. Jag ska inte ens vara snäll mot den personen. Jag ska inte göra någonting för den personen är inte snäll tillbaka. Och man är bara ovänner. Så kan man faktiskt tänka ganska ofta. Men vet du vad Jesus säger? Han säger något så skruvat som att man ska be för sina ovänner. Varför ska man göra det? De som bara är dumma mot en eller vad det nu kan vara. Vad är det för poäng? Men jag tror att det som Jesus säger, det är väldigt viktigt. Man kan be för sina ovänner. Man kan be till exempel om det kan vara något speciellt som man känner att vad med den personen den ska göra det här. Eller den kanske har det jobbigt hemma. Det kan vara vad som helst. Bara man ber för sin ovän. Då tror jag faktiskt det kan bli så här att man faktiskt till slut blir vänner. Bara så där för att man har bett. Det tror jag i alla fall. Vad tror du, Lennart? Ja, absolut. Jag tror det är en väldigt bra grej som Jesus säger där, att man ska be för sina ovänner. Även om det känns helt skruvat så tror jag att man vinner väldigt mycket på att be för dem som är ovänner. Så även om det kan kännas tufft och jobbigt att göra det ibland så ska man be för dem som är lite dumma ibland eller elaka som man själv tycker. Det var dagens morgonstart.